Nej! Kontakta nej, av ställningar och politiska beslut. Nej! Det är diskussioner och beslut och tankar som nej. Ofta har följt med mig hem. Nej! Ja, vi skarpar ju så svårt. Nej! Fan, det är slut så där egentligen. Jag har väl alltid varit en person som haft lite existentiella tankar. Nej, och så. Det har väl inte blivit mindre som man gör med just på det livet. Satans unge. Unge från djävulen. Aj! Harmonisk med det är allvarligt nu. Jag får faktiskt ont. Det känns som jag blöt igen i min hårbotten. Sluta filma, det är inte kul. Ja, det är bra. Ha det så bra.